Ja, den här ojen byggdes ju 1740 och det var ett gediget arbete, det är ingen tvekan om det. Och den var i bruk ända fram, ja, orörd får man väl säga, till 1800-talets mitt. Då gjordes det en liten romantisering. Ja, det var två steg. Först var det någon förgara eller något som kom in, och ett andra steg så slopade man väl mixturen, eller ja, jag tror det var mixturen i första omgången. Man moderniserade oljarna och så hände också. Det, så var det i Hökul och så blev det också här. Och här så blev det lite mer hårdhänt än på många andra håll, för orgeln fick ganska mycket kärnstick under senare delen av 1700-talet. Så de ursprungliga friskheten och skärpan i klangen blev en smula dämpad, om man så får säga. Så mitt första möte med orgeln, då tyckte jag att det var, jag sa förut, jag tyckte den var torr. Och det var nog ganska mycket på grund av det här kärnsticket, men även andra faktorer som gjorde att den hade inte längre luftläckage och sånt. Man hade ju i alla fall ett sinne för den här orgen redan tidigt. Så att på 30-talet, när man då byggde en ny, behövde en ny orgel som hade större resurser, ja, då följde man den här Bertil Westers princip att bygga en ny orgel bakom den här. Och den gamla fick stå kvar, men man rev då bälgverket för att man måste ha plats för den nya orgeln, nya pneumatiska orgeln. Och bälgarna lag man lyckligtvis upp på vinden i ett av husen här på kyrkogården, så de fanns kvar. Och det var ju väldigt glädjande, för att det är inte alltid som det är. Ganska ofta så försvann ju såna här saker, otympliga och besvärliga att lagra. Och ja, sen blev det, den orgeln som stod där blev omodern. Den nya, alltså 30-talsorgeln så småningom, och det blev en kororgel här i kyrkan, och den hann att bli omodern. Men under tiden så växte tanken fram på att den här orgeln måste restaureras. Så det började med en dokumentation som gjordes av Niklas Fredriksson i regi av Goart. Och det ledde i sin tur vidare till ett restaureringsprogram som innebar återställande av orgeln i originalskick med återinkoppling av bälgarna och rekonstruktion av mixturen och rekonstruktion av den försvunna fyrafotsflöjten. Och det jobbet gjordes av firma Bergenblad och Jonsson, som arbetade nära ihop med Niklas i det här fallet. Och man kan nog säga att jag tycker att de har lyckats väldigt bra, både med mixturen och synnerhet fyrafotsflöjten har ju en väldigt glansfull och fin klang. Och nu tycker jag den här gången, jag är glad att jag kom hit där, för jag har liksom gått och tyckt att det vart inget riktigt gnista i den här orgen. Idag måste jag säga att den har gnista. Det är egentligen ett stycke, det är ungefär som man hade flyttat hit Lövstabruksorgens huvudverk och stigit på läktaren här. Vad är det som skiljer det här instrumentet från det som vi till exempel hörde i, eller delar av det vi hörde i till exempel Hökhuvud? Ja, det är väldigt svårt att säga det. Alltså, det finns ju väldigt mycket som skiljer konstruktionen och klangen och så vidare. Och det beror ju på att det har hänt en hel del under tiden mellan Hedlund och Svan. För Hedlund var ju något av en sista representant för den nordtyska barocktraditionen som infördes av Hans Heinrich Kammann och så fördes vidare sonen Johan Niklas Kammann. Hedlund arbetade på Kammanns verkstad, han kom mycket tidigt där och han var väl, ja, något av en trotjänare förefaller det, och hade en hel del, sannolikt en ganska
viktiga uppgifter i Kamans orgelbygge. Vi vet, det verkar ju till exempel som Kamans stora orgel i Linköpings domkyrka på början av 30-talet, att det var Hedlund som så att säga slutförde det orgelbygget. Han hade det förtroendet att föra det till slut. För Kaman fick då ett annat uppdrag som han tog, prioriterade, och det tycks det. Och det var en orgel i Göteborgs domkyrka. Så att vi kan säga att vi kan vara väldigt glada att vi har den här orgeln, för det betyder att vi har en lite tydligare bild av Kamanperioden. Det finns ju inte många Kamanorglar bevarade, och inte heller så många av Hedlund, men de kompletterar varandra. Det här instrumentet är ju så att säga återställt, men var det så här som Olof Hedlund, skulle han ha känt igen sitt instrument om han kom hit idag? Ja, det tror jag att han skulle göra faktiskt. Han skulle kanske tycka att det var lite torrare i klangen än vad han hade lämnat efter sig. Men det är ju spekulation. Vad vi vet faktiskt, det är att Hedlund tycks ha varit mera begiven på att orlarnas klang måste bli kraftig, för han gjorde förändringar på flera ställen utav Kamans orlar och höjde lufttryck och sådana saker just för att ge en mera kraft och styrka åt klangen. Och det tycker jag är väldigt viktigt, och detta kommer fram väldigt bra här och där i den bok som finns om Hedlund, som är skriven utav förre rektorn Birger Olsson, som var en orgelintresserad människa och gjorde ett fantastiskt forskningsarbete om Hedlund. Så egentligen är Hedlund den orgelbyggare som är bäst utredd av alla våra 1700-tals orgelbyggare, tack vare Olssons bok. För där lyfter han fram också sådana här uppgifter som är så sällsynta. Det där att man säger någonting om klangen och sånt. Annars så är det ganska tyst om det i lite schablonmässigt uttryck att orgen klingar ljudligt eller något sånt där. Men här får man lite grann klart för sig att Hedlund kanske tyckte att Kamans orlar var lite för milda. Han ville ha mer utav dem. Och det, så långt vågar man väl säga att Hedlund skiljer sig från Kamen. Men annars så verkar det ju som om han gick helt i Kamens fotspår och inte tänkte sig när någon hade några visioner om en ny orientering. Det tror jag inte. Du sa att det här kanske är en av de, eller rätt sagt, Olof Hedlund är en av de sista representanterna för det svenska orgelbyggeriet under barocken och sedan så där mer klassicistiska inriktningen vid. Vad är det som skiljer de här två stilinriktningarna? Ja, det är det att Sjölin arbetar, han kom i en helt annan tradition. Det är också Nordtyskland, men längre åt öster, och det var ju orgelbyggarna, det var ju orgelbyggare Wistenius, Jonas Wistenius, som under inte mindre än 12 år arbetade i Königsberg och på andra ställen hos orgelbyggarna Johan Joshua Måsengel och Sigismund Kasparini. Och det finns ganska lite bevarat av de här orgelbyggarna, Måsengel och Kasparini, eller Kaspari som han kallas också. Men så att faktum är att en del utav, eller det som finns utav Wistenius här är rätt intressant för att belysa hur den klangtraditionen var. Och det förefaller som om det var en mera färgrik, det är i alla fall min subjektiva bedömning av det, att det var en mera färgrik och en sorts
ska man säga, sinnlig klang i den än vad det blev i det här Stockholmsorgelbyggeriet. Så att den här orgeln här, om vi säger, kom 1740 byggdes den. Och det är en... Ja, mitt första möte med den här orgeln, då tyckte jag den var ganska torr. Och så, för att, och så gjorde jag då orättvisa jämförelser med Wistenius orglar från ungefär samma tid. De två som finns, som har en helt annan frodighet, om jag får använda det uttrycket. Och kanske, ja, man känner en sorts fantasi i det hela. I Stockholmsskolan så tyckte jag då väl först att det här verkar ganska akademiskt och ganska torrt och till och med lite magert och så. Men så småningom så insåg man ju vad det, att det var inte riktigt rättvist att göra en sån jämförelse. Utan det här är en annan tradition, en annan stil och ett annan... Det är så svårt att jämföra de här sakerna, och det är, man får vara mycket tacksam för att vi fick in, vi har denna gamla nordtyska, mycket gedigna, kraftfulla kavantradition, och att vi också har den där mera frodiga, liksom mera lössläppta sköta traditionen från Wistenius och Sjölin. Och ja, det är ungefär så långt jag kan komma i en sån här analys. De här instrumenten, eller flera av de här instrumenten som jag stött på under de här dagarna, det är ju enmanuella instrument. Mm. Ganska små, inte så jättemånga stämmor. Vad användes orglarna till? Ja, det var ju för gudstjänstbruk helt enkelt. Och det var den här sortens orglar som var efterfrågades ute i landsbygdens kyrkor. Några stora tvåmanualiga orglar byggdes det inte annat än i undantagsfall. Och då när man hade en, om det var en rik församling eller om det var några speciella förhållanden, en orgelintresserad resonaten och sånt där som såg till att det blev ett stort instrument. Men församlingens behov, det täcktes av en orgel som måste vara tydlig, och den måste vara rätt så stark också, för att det gällde att få folk att jag måste helt enkelt inte överrusta församlingen kanske, men man måste, det måste kunna orka att bära församlingssången. Men den användes också för att spela vad man kallade för intonationer. Det var vad vi idag skulle kalla för koralförspel. Och det var helt enkelt, jag tolkar det som att det handlade om att organisten spelade melodin först. Så alla kunde komma ihåg, jaha, det är den salmen vi ska sjunga nu, det är den koralen. Och den här solostämman som vi har så mycket, ofta så Vox Humana eller Vox Virginia, det sägs uttryckligen ibland att den måste man ha för att kunna spela intonationerna. Så det var en slags preludiestämma skulle man kunna säga? Ja, det kan man säga. Och sen har det tvistats mycket om huruvida församlingen sen sjöng utan orgel eller med orgel. Men mycket allt tyder ju på att man verkligen ackompanjerade församlingssången också. Det var inte bara att spela en intonation, utan sen, vad skulle man annars ha alla dessa kraftfulla och färgrika stämmor till? Och i ett situation där kyrkan var överfull och alla sjöng för full hals. Och inte bara sjöng kan man nog säga, utan pratade och bråkade. Och ja, det hände nog en hel del, och inte minst på orgelläktaren dit man förvisade, ja, ungdom, så vad kan man säga, ungdom och ja, tjänstefolk och så där. Så att, men bråkstakar hade man nog ganska mycket i kyrkorna, rätt mycket problem med.
Och då var det bra att ha en stark, kraftfull orgel. Orgeln var ganska kraftfull för att överrösta. Då är det sådant naturligtvis.